Hejsan, välkommen till Anders chokladprovning, måndagen den 26 april 2010. Jag vet inte, det syns inte så mycket här, men jag har en massa chokladkakor här och så. Drösar med dem. Det är framtida provningar och så. Och det är lite svårt, ska jag prova samma choklad? För jag gör en engelsk version av det här också, så jag provar samma choklad samma dag. Men det kanske jag inte ska göra, för det kan ju bli lite tråkigt om någon vill titta både på den svenska och engelska versionen. Utan jag tänker att växla lite grann så. Idag hade jag tänkt att prova choklad med lite smak. En med en annan smak än choklad, höll jag på att säga. Vi har Lindt Blueberry Intense. Det är en choklad med... Vad har du? Det är bra, det skulle jag läst på innan. Hur många? 47% kakao och har blåbärssmak. Den andra är 70% i choklad från Colombia, Santander. Och den här har alltså chokladbönebitar, alltså krossade kakaobönor i chokladen. Alltså för att förstärka chokladsmaken. Vi tar bara och provar på dem och ser, vad tycker vi om de här då? Det finns ju oerhört många choklader med smaktillsättningar på olika sätt. Jag såg att Marabou har nu säkert 15 olika verkare som sorter på alla möjliga olika smaker. Och jag kanske skulle ta en riktig Marabou-maratonprovning vid något tillfälle. Eller så får jag göra en provning då och då med Marabous smaksatta och med andra smaksatta choklader. Nutree, Lindt och så vidare. Så får vi se, vad innehåller de då? Och hur smakar de? Lindt Blueberry Intense. Den ska alltså smaka blåbär och choklad. Jag kan tro att det är en bra blandning. Jag älskar blåbär och jag tycker om choklad. Så... jag känner doften av blåbär direkt här. Frågan är om det är äkta blåbär i den här eller? Socker, kakaomassa, mandlar, kakaosmör, smörfett, blåbär, äpple, ananas, emulgeringsmedel, soja, lecitin, arom, förtjockningsmedel, kalcium, fosfat, natrium, alginat, arom, vanilj, surhetsreglerande medel, citronsyra och vegetabiliska antocyaner kan innehålla spår av hasselnötter. Det var den jävligaste innehållsförteckningen jag har läst, tror jag. På en choklad. Det var inte mycket choklad i den här, fast det står 43%. Vi bryter av en bit till. Vi tar och tittar på den. Ja, det ser ut som en mellanmörk chokladbit. 43%, man skulle kunna tro att det är en mörk mjölkchoklad. Den doftar väldigt mycket kemisk blåbärdoft. Sån där ester, ni vet, som man gjorde i kemisalen en gång för länge sedan på gymnasiet. Man fick blanda estrar. Det var periodiska systemet. Det var kolväteträdet som man fick lära sig. Jaha, vad är det här för kolväteförening och hur blev den? Jo, estrarna och så. Om man tillförde det, vad blev det då? Jo, då blev det lukta äpple och päron och blåbär och så vidare. Så kemiskt luktar det. Men det är typiskt den här tillsatsblåbärsdoften. Det är 2% blåbär i den här. Och så var det mandlar. Ja, vi får se. Den doftar blåbär. Jag känner ingen chokladdoft överhuvudtaget. Nej, ingen sockerdoft heller. Det är bara den här blåbärsdoften. Den är ester. Kemiska doften. Nej, jag kan inte hitta någonting annat. Vi tar och bryter av en bit. Vi stoppar in i munnen och så tar vi och smakar på den. Den smakar mandel till att börja med. Och blåbär. Fast inte blåbär som de jag har plockat i skogen här bakom. Utan den här konstgjorda blåbärsmaken. För riktigt plockade blåbär, de har en liten bäska i skalen. De har en syrlighet som är basisk, hur man nu kan säga det. Och de har den specifika blåbärsmaken. Det känns att det är en förhöjd konstgjord blåbärsmak. Mandlarna känns ganska tydligt. Socker kommer in nu på mitten. Den här blåbärsmaken kommer och går beroende på var någonstans chokladbitarna ramlar på tungan. Nu är det mandel kvar.
och lite blåbärs karaktär på det sista tugget. Nog var det intensivt med kemiskt blåbär alltid. Det är inte choklad, det är godis. Godis är inte fel, det kan man äta. Här skulle man säkert kunna äta ett par bitar utan att ens tycka att liksom, åh, nu är jag mätt. Det kan du inte göra med en riktigt bra chokladbit som du har sugit på och låtit smälta i munnen. Som choklad så är inte det här någonting jag skulle rekommendera. Som godis, absolut, köp det. Det här får en... Jag tycker om blåbär så det får en trea. Men fast det är fake blåbärs smak så... Ja, tre får jag. Vi tar Santander, 70% kakao, det var 43 på den förra. Och den här har man krossade kakaobönor i chokladmassan. Tar och öppnar upp. Titta på chokladen. Jag vet inte om jag visar upp. Så. Chokladen är mörkbrun och fin med en liten röd ton. Det syns på baksidan att det är någonting i chokladen, alltså de här kakaobönebitarna. Det syns även i brottstycket. Vi tar och luktar på den. Luktar lite syrlig, nästan röda bär, chokladen. Kanske typiskt för Colombia. Jag provade nyss en 65% som var röda vinbär och skogshallon. Inte smaksatt utan chokladen i sig. Lite torr trädoft sådär som mörk choklad har. Men lite röda bär, lite vanilj. Och kanske en aning en socker. Vi tar och smakar på den. En mjuk, len start. Lite syrligt, lite röda bär på chokladsmaken. Sen kommer det en mycket mer kraftigare chokladsmak. Och nu kommer en kaffe-mocka-smak. Ordentligt. Och därför att nu har jag några av de här krossade kakaobitarna liggandes på tungan och liksom avslöjar vad smakar kakaon. Och nu blir det bäst. Det blir bäst och bitter. Mocka, mörk, torr choklad. Och chokladen kommer tillbaka och liksom skyller över med lite sötma, lite syrlighet. Röda bär, absolut. Och sen är de här kakaobitarna kvar här. Torra, bäska, bittra. Inte äckligt bittra, inte äckligt bäska, utan liksom bara koncentrerade. Nu hör så. Med en liten bränd karaktär, men bönorna är ju rostade så det ska ju vara så. Lite gräddigt på insidan av kinderna på slutet, men när all choklad är borta och du bara har de här kakaobitarna kvar, alltså kakaobönekrosset, då är det torrt. Och då är det lite bäskt och lite bittert, men inte alls obehagligt. Helt klart mycket godare än den här blåbärsgodiset där. Den får en 7 av den här chokladen. Det är helt klart väldigt njutbar om man vill njuta av chokladsmak. Vilket kanske är hela vitsen med chokladprovning. Det var allt för idag. Hoppas ni har en bra kväll och en bra vecka. Och så syns vi nästa måndag. Hej då!